Imorgon 10-13 meter i sekunden. Mest god sikt. Lokalt någon snöby. Arne Hagmarker, SMHI. Vinter i Sveriges land alltså. Snöglopp i Eslöv rapporterades det om i Trädgårdsdags här för en stund sedan. Här i Stockholm har vi också kallt men strålande solsken just nu. En kvinnlig biskop ska vi få träffa i grannland 13.30. Det är Norges enda kvinnliga biskop Rosemarie Köhn som Sture Näslund träffar. I grannland alltså 13.30. Marita Ulfskog, landets kulturminister, ska nu frågas ut av Inger Arenander och Thomas Hempel. Här är Ekots lördagsintervju. Ja, välkommen hit till Ekots lördagsintervju, Marita Ulfskog. Tack. I veckan har Bonniers skaffat sig ökat inflytande i TV4, och du är upprörd har vi förstått. Kommer ni att säga upp avtalet med TV4, staten? Det är en av de möjligheter som vi nu noggrant analyserar. Det vill säga, vi kan inte säga upp sändningstillståndet från en dag till en annan, men vi kan anmäla till Radio- och TV-verket att vi vill säga upp det, och sedan prövas det i vanlig ordning. Är det en linje som du vill välja nu? Vi får ju en diskussion i regeringen om detta, och vi vill pröva alla möjliga vägar. Alltså man kan ju använda restriktivitet för att försöka hålla tillbaka en medieutveckling som vi tycker är osund. Man kan också använda ökad konkurrens, och vi vill ha hela bilden väldigt tydligt analyserad och klarlagd innan vi definitivt tar ställning. Men det är inte så att det här är ett beslut som vi tänker vänta med i månader, utan vi arbetar mycket snabbt nu för att komma fram till ett ställningstagande. Men det bjuder dig emot lite grann att säga upp det här? Nej, det gör det inte, utan det är ett realistiskt alternativ bland några andra realistiska alternativ. Hur snabbt kommer ett beslut att ta? Ja, jag hoppas att vi ska kunna ta ställning de allra närmaste veckorna, därför att det är ju inte bra om man lever i ett oklart tillstånd, utan vi vill säga vad vi avser att göra så snart som möjligt. Innebär det du säger att om ägarförhållandena i TV4 kvarstår som de är idag, då kommer ni inte att behålla det här avtalet? Vi prövar alltså den möjligheten, och är det så att vi finner att det är en bra väg att gå att anmäla till Radio- och TV-verket att vi vill säga upp, att vi vill dra in det här sändningstillståndet, då kommer vi att göra det. Men vi vill också pröva andra vägar innan vi definitivt bestämmer oss. Du har ju hotat med det här vid flera tillfällen rätt länge nu, men hotet förverkligas inte. Ja, det återstår att se, därför att är det så att det är bästa vägen att gå, då kommer vi att gå den. Men tappar du inte trovärdighet om ett sånt här beslut inte kommer väldigt snabbt nu? Det tror jag inte, utan jag tror att det viktiga är resultatet. Om det är så att vi fattar beslut som inte är bra för den långsiktiga medieutvecklingen, då tror jag att det skadar väldigt mycket mer. Men vi tänker fatta ett beslut mycket snart om detta. Men redan i april så hotade det på samma sätt. Då sa det att om inte Bonniers sålde ut en del av det de äger i medierna, så ska de andra in tillståndet. Ja, och att jag gjorde det berodde på att det hände ingenting. Nej, det hände ingenting då, och anledningen till det var att Bonnier och Marie Berg ju under lång tid har varit intresserade av att föra en dialog med olika regeringar om just den egna ställningen på mediemarknaden. Det har funnits en lyhördhet, det har funnits ett slags gentleman's agreement. Och eftersom de hade agerat på det viset tidigare, så fanns det anledning för oss att lyssna till deras argument och till det man kunde uppfatta som ansträngningar från deras sida att minska medieägandet på andra delar av mediemarknaden. Men de har alltså ökat inflytandet, men ingenting händer ändå? Ja, det återstår att se. Det kan ju hända någonting om några dagar. Men vad betyder det att de måste göra sig av med annat ägande? Hur mycket måste de göra sig av med? Det
vill jag inte gå in på och diskutera exakt i detalj, men det är klart att det måste ju handla om någon substantiell verksamhet. Det enda som Bonnie och Marie Berg har gjort sig av med sedan de gick in i TV4 första gången, det är ju CEMIC. Och det är ju inte någon, det är ju en mer perifer verksamhet. Då måste jag säga med exempelvis Expressen och Dagens Nyheter eller någonting i den stilen. Nej, alltså det är ju inte så att vi från regeringens sida, från politiskt håll, vill sitta och dirigera vad de ska göra sig av med och vad de ska ha kvar. Men vad vi måste kunna agera mot, det är om de blir så oerhört starka så att vi känner en allvarlig oro för den allmänna utvecklingen på mediemarknaden. Du sa i en kommentar när de började köpa in sig i TV4 i början av året att eftersom regeringen betraktade Bonniers som seriösa ägare så fann ingen anledning då att stoppa den affären. Innebär det att regeringen har en möjlighet att gå in faktiskt och stoppa sådana här affärer om ni tycker att de inte är bra ägare? Nej, inte stoppa på det viset. Vad vi kan göra, det är att anmäla om att vi vill dra in sändningstillståndet. Den anmälan behandlas sedan av Radio- och TV-verket och de gör en vanlig rättslig prövning, och om de kommer fram till att det är riktigt, att det är försvarbart av regeringen att dra in sändningstillståndet, då vidtar också en rättslig process, antar jag, eftersom väl TV4, Bonnie och Marie Berg skulle driva det dithän. Så att det är en långt utdragen process, men i slutändan så kan det då leda till att de blir av med sitt sändningstillstånd. Men vi uppfattar det här mer som en definition av ägarföretaget, att de var seriösa till skillnad från andra som är oseriösa. Nej, det var inte någon markering av hur andra företag är, utan det markerade de erfarenheter som finns när det gäller Bonnie och Marie Berg. Där har funnits en lyhördhet för det faktum att de har haft en mycket stark ställning på mediemarknaden, att de idag är Nordens största och mäktigaste medieföretag och att de därför har varit lite försiktiga med sitt agerande. Men de har övergett den linjen. Du tycker inte de visar någon lyhördhet längre? Nej, jag tycker att de bedriver en politik på mediemarknaden som är väldigt hårdför, som slår hårt mot konkurrenterna, som på sikt får en att fundera över mångfalden. På vilket sätt ökar mångfalden då om man stoppar Bonniers i TV4? Förklara det. Ja, det kan jag inte veta vilka andra köpare som skulle... Det är inte säkert att mångfalden minskar om de ökar sitt inflytande. Alltså mångfalden i ägandet, det kan ju inte regeringen sitta och dirigera vilka andra som skulle komma in. Man vet inte vilka det skulle vara i så fall. Men vi kan inte ha en lag och ett tillståndsvillkor som gamla och nya ägare i TV4 har gått med på. Och sen säga att det där var inte något viktigt, utan vi låter dem göra precis hur de vill. Om det sen och istället ställa upp på de bedömningar som de gör utav mångfalden. Vi gör våra självständiga bedömningar, och om det är så att vi finner att detta inte är i allmänhetens intresse, då måste vi agera. Vi kan inte ha en lagstiftning som vi sen säger att den struntar vi, för Bonnie och Marie Berg gör en annan bedömning utav mångfalden. Men är det helt säkert att mångfalden minskar för att TV4 får två storägare istället för tre? Jag tror att det vore väldigt bra om vi hade många ägare, fler ägare än vi har idag. Är det alltid en garanti för mångfald, många ägare istället för några få stora? Jag tror att det är bra att man inte på detta område som ligger demokratin så nära har en maktpotential samlad på så få händer som man har just nu i TV4. Men kan man inte säga att det är bättre med kunniga, intresserade ägare? Att de är bättre på att garantera mångfald än många små som kanske inte kan så mycket om medieverksamhet? Små, intresserade ägare, det är det absolut bästa, tror jag. Men finns det? Jag menar, i Sverige har du några sådana? Man kan väl inte klandra företag för att de bedriver företagsmässig verksamhet och förbättrar sina positioner? Nej, det kan man naturligtvis inte göra. Samtidigt så är vi ju rätt överens i det här landet om att mediemarknaden är inte som vilken kylskåpsmarknad eller tvättmedelsmarknad som helst, utan den ligger demokratin nära. Och därför så har vi ju en del marknadsingripande system just när det gäller medieområdet. Därför vi också har fått
med TV4s ägare på att ha den här paragrafen om att man inte ska öka sitt ägande, förändra sitt ägande i TV4 på ett sådant sätt att ägarkoncentrationen förändras kraftigt. Kommer du att föreslå en lag mot maktkoncentration? Ja, jag tror att jag kommer att göra det. Därför att det, ju, Mångfaldsrådet har under en tid sysslat med att ta fram förslag om ägarkoncentrationen och om det blir de eller andra som tar fram förslaget, det kan jag inte svara på idag, det beror på vad de hinner med. Kommer ett bra förslag så är jag övertygad om att vi kommer och se till att det blir en lag också. Men vi är tror ett att av de få länder som inte har en lagstiftning. Men du tror att det kommer komma ett bra förslag uppenbarligen, eftersom du tror att du kommer föreslå lagstiftning? Ja, därför att om det inte är ett bra förslag så får man sätta till en annan utredare som tar fram ett ännu bättre förslag. Men du vill lagstifta? Ja, jag tror att det är nödvändigt. Och när man tittar på hur det ser ut i andra länder så är vi unika i Sverige att vi inte har tillräckligt ingripande medel när det gäller maktkoncentrationsfrågorna på mediemarknaden. Var skulle gränsen gå? Hur mycket skulle man få äga? Det är jag inte beredd att säga någonting om idag. Det är inte en begränsning av etableringsfriheten som det talas om i yttrandefrihetsgrundlagen till exempel. Ja, det som gör att det är ett problem, och det är ju därför som vi har försökt att gå fram med den här typen av paragrafer i TV4-sändningstillstånd, att ha sanktioner när det gäller det ägandet, därför att vi har känt en tveksamhet inför att gå fram med grundlagsförändringar. För det måste bli en grundlagsförändring om man gör det här som du vill. Det måste det bli. Och den kan innebära att man begränsar ett antal storägares möjligheter att yttra sig i Sverige. Exakt hur det skulle begränsas. Exakt hur det skulle se ut, det kan jag inte svara på idag, utan det är ju då jurister som måste ta fram mycket exakta, precisa förslag. Men det kan innebära att yttrandefriheten begränsas ändå för ett antal personer. Yttrandefriheten begränsas av om vi har mycket få stora ägare på medieområdet. Men vet man att den här begränsningen innebär, som du vill göra då i så fall av yttrandefriheten, innebär ökad yttrandefrihet för andra? Är man säker på det? Det man kan vara säker på, det är att vår yttrandefrihetsgrundlag, den kommer att bestå i mycket i stort sett som den ser ut idag. Därför att vi vill inte göra förändringar i en grundlag som är unik på det här området när det gäller yttrande- och tryckfriheten. Men det kan finnas möjligheter att göra vissa justeringar som gör att Sverige blir som många andra länder, som Storbritannien, som Frankrike och andra länder, när det gäller möjligheten att ingripa mot en mycket osund utveckling när det gäller ägarkoncentration. Det betyder att man sätter målet mångfald över målet yttrandefrihet. Det är faktiskt så att yttrandefrihet och mångfald hänger i allra högsta grad ihop. Och då måste man begränsa yttrandefriheten för ett antal stora ägare. Är det så att man har väldigt många stora ägare, eller om man har några få stora ägare rättare sagt, då är oftast yttrandefriheten väldigt utsatt. Varför ska det vara svårare att starta radio- och tv-kanaler än att starta en tidning? Det är det idag därför att det är trångt i eten. Det finns inte utrymme. Men det finns ju ny teknik som kan ändra på det. Men det då ska det vara lika lätt att börja starta radio- eller tv-kanaler som det är idag att starta en tidning. Det kommer att bli betydligt lättare just med den nya tekniken. Men ska det bli lika lätt samma som när man vill starta ett tryckt medium? Det där vet vi ju inte riktigt än, därför att vi befinner oss ju i början av den digitala utvecklingen. Men den ger ju kolossalt mycket mer utrymme för radio och tv. Jag tror inte att man riktigt kan föreställa sig vad det kommer att innebära. Men det kommer att innebära något som påminner om dagstidningssituationen i alla fall. Men det är inte så att du vill ha en sträng politisk kontroll över då det kommande digitala nätet för tv och radio? Nej, inte en politisk kontroll.
Men det ska finnas, man ska ansöka om etableringstillstånd och vissa krav ska vara uppfyllda och så. Det där vet vi fortfarande inte hur det kommer att se ut. Det intressanta ur allmänintressets synpunkt, alltså ur statens synpunkt, det är att vi får många olika distributionsformer utav TV, handlar om framförallt i framtiden. Alltså att man inte bara har satelliter till exempel. Därför att då kan man, om man bara har satellitdistribution, inte garantera en total täckning över hela landet geografiskt. Man kan inte ha några nationella reklamregler till exempel. Man kan inte ha någon ambition att kräva att man ska ha barnprogram på svenska språket till exempel. Det är ju inte en politisk styrning, utan det är en styrning i allmänhetens intresse. Och det är därför vi vill ha en digital distribution även i marknätet. Men om man antar att det blir det, ska det då stå var och en fritt att kunna distribuera television på det här sättet? Var och en fritt, det är ju inte var och en fritt att starta tidning idag. Men att den som vill och kan och har råd? Ja, jag skulle tro att det i princip kommer att vara. Så det kommer säkert att finnas vissa enklare regelsystem som handlar om just svenska språket, om reklamregler och liknande. Jag skulle tro att det kommer att gå väldigt snabbt. Man får säga att man på det här sättet utjämnar skillnaden mellan satellitkanaler och markkanaler. Alltså det ska vara ungefär lika lätt att etablera sig. Ja, det är i alla fall den ambition vi har. Att det ska finnas många olika distributionsformer just för mångfaldens och yttrandefrihetens skull. Det ska inte vara så att man bara hamnar i de här utflaggade satelliterna, utan att man har också ett marknät som man använder för distribution. Men, och det kommer säkert dessutom att finnas andra distributionssätt vid sidan av de två. Du verkar ha ett horn i sidan annars just till Bonniers, för att återvända till det ärendet. Det är riktigt uppfattat. Nej, det är inte riktigt uppfattat. Alltså, det är ju alltid så att när man försöker föra en diskussion egentligen om en principfråga, så är det alltid enklare att göra det till en personfråga. Det är Ulvskogs kamp mot familjen Bonnier. Så är det ju inte alls, utan jag måste ju hävda den lag vi har, radio- och tv-lagen, som vi då upplever att Bonnier och Marie Berg nu befinner sig mycket nära att kränka. Och ett avtal som jag ganska nyligen förhandlade fram med TV4s ägare, att man inte lever upp till vad som står i det. Det är oerhört viktigt och det är min uppgift. Men det handlar definitivt inte om Bonnier och Marie Berg. De får gärna äga delar av TV4, men de måste leva upp till det som står i avtalet, som står i lagen, och det är där vi känner en stark oro. Men kan du ge något enda exempel på att familjen Bonnier har missbrukat yttrandefriheten i Sverige på något sätt? Jag har för lite kunskap om vad som försiggår inom denna privatägda koncern. Det kan finnas sådana exempel som du inte känner till. Det kan man inte utesluta att det finns sådana exempel. Men jag känner inte till som du har sett som är offentligt? Nej, det är ingenting som är offentligt. Det ligger ju i sakens natur. Borde du inte stödja dem i konkurrens med andra medieägare som är inte lika intresserade av yttrandefriheten? Utländska ägare till exempel kommer in och inte känner till någonting om svenska förhållanden. Ja, men det som är det lite oroväckande med Bonnier och Marie Bergs agerande, därför att de säger att vi är mycket bättre därför att vi är nationella ägare. Med oss kan ni alltid prata, vi är beredda att lyssna, vi vill följa svenska regler. Men de gör ju inte det. Föredrar Jan Stenbeck som ägare? Jag värderar varken Bonnier Marie Bergs eller Investor eller Stenbecks som medieägare. Det är inte min uppgift, utan min uppgift är att se till så att den längtan efter ägarspridning och minskad ägarkoncentration som finns hos många på den svenska mediemarknaden. Men jag ska Stenbeck försöka se till att det blir lite bättre än det idag. Men Jan Stenbeck, för att ta ett exempel, Hans Kinnevik äger 4 eller 5 tv-kanaler, men Bonniers har bara en del av en tv-kanal. Det är en stor skillnad. Ja, men tittar man på Bonnier Marie Berg och deras medieägande, så är de faktiskt Nordens största och mäktigaste medieföretag. Jämfört med dem så är Stenbeck fortfarande ganska liten.
Du har ju sagt förut att du tycker arbetarrörelsen ska gå in som ägare av tv-kanaler eller tv. Varför det? Varför ska man göra det? Ja, eller folkrörelsen i alla fall. Ja, jag tror att det är mycket illa när andra rörelser, ta till exempel LRF och bokförlag och som sagt var de här finansfamiljerna, de är inne och äger stora delar av svensk mediemarknad. Det finns i stort sett en enda kraft i samhället som har abdikerat och sagt att nej, vi ska inte syssla med medier, vi ska inte äga medier, och det är arbetarrörelsen. Jag tycker det är fullständigt fel. Tycker du att arbetarrörelsen har utmärkt sig som professionella ägare av media? Nej, det har man inte gjort, och jag tror att man har varit dåliga på att vara ägare. Man har inte utnyttjat de goda krafter som har funnits, och det finns mycket att göra där. Men det får inte vara så att arbetarrörelsen, som alltid strävat efter att finnas med där makt skapas, där makt finns, där makt samlas, där kan inte arbetarrörelsen ställa sig utanför och säga att nej, men det här klarar vi inte av. Då måste man lära sig att vara med och se till att det blir en maktspridning där makt samlas på det här viset. Man kan ju säga att arbetarrörelsen har en lång historia av misslyckade tidningsaffärer bakom sig. Kan man säga vad det beror på, eller varför arbetarrörelsen som ägare av media nu skulle visa sig vara en mer professionell och en ägare som tillför någonting? Alltså jag tycker inte det är riktigt att säga att arbetarrörelsens historia skulle vara misslyckad. Jag menar, som tidningsägare kan man väl ändå säga att det har inte varit så vidare framgångsrikt. Jag tror att det fanns många framgångsrika socialdemokratiska tidningar för om man går lite längre bak i tiden. Sedan har arbetarrörelsen varit lite för passiva som ägare. Man har inte utnyttjat de bästa krafterna. Man har dessutom, när det handlar om dagstidningar, alltid kommit in som nummer två på en marknad. Istället för att kunna äga de lukrativa tidningarna som har haft en liten marknad, alltså haft städerna, och så har man tvungen att satsa på regionala tidningar som är oerhört mycket kostsammare, som ger lägre upplaga och som ger mycket sämre annonsinkomster. Alltså, är de Telias ambitioner på tv-området? Ja, utgår jag från samma diskussion som jag har fört här om den privata ägar- och maktkoncentrationen och överför den till Telia, så kan man känna samma tveksamheter. Så du vill stoppa deras ambitioner i det avseendet? Nej, jag vill inte stoppa, och jag för inte någon egen kamp, utan det här är ju regeringens kamp. Men du har väl makt att bestämma att Telia inte ägnar sig åt tv-verksamhet till exempel? Ja, jag tycker att man måste klara ut var gränserna ska gå. Det finns en del oklara formuleringar som ibland förekommer i Telia-sammanhang, där det framställs som om Telia skulle syssla med renodlad medieverksamhet. Jag tycker inte att det vore lämpligt. Däremot ska Telia... Nej, det finns ingenting att stoppa. Du bara sitter och tycker det här. Ja, de har inga planer, vad jag vet, på att göra detta. Det har funnits en... med Sveriges Television skapar en egen kanal i kameran. Ja, men det projektet är väl lagt åt sidan. De har haft såna planer. De har köpt in sig också i satelliter till exempel. Mm. Alltså, jag tror att man måste vara väldigt noga med gränsdragningen. Det finns mycket av det som man kanske skulle kunna kalla för medieverksamhet, video on demand och allt vad det heter, som Telia absolut skulle kunna ägna sig åt. Och som ligger nära medieområdet. Det finns en gråzon. Jag tycker det är oerhört viktigt att Telia är ett kraftfullt företag, och där man inte sätter upp allt för höga staket för vad de ska få ägna sig åt. Men däremot att börja precis som en del andra kanaler och paketera program och bli en traditionell tv-kanal, det tror jag vore olämpligt som det ser ut idag. Och vad jag har förstått så är också det här projektet Guldkanalen lagt åt sidan. Tycker du att man ska tillsätta chefer på Sveriges Radio och TV på politiska meriter? Nej, det tycker jag inte. Vad säger du själv? Du har pickats ut som möjlig tv- eller radiochef. Ja, jag läste det själv i tidningen, och jag har inget att säga om det, utan det ingår ju... Är det helt otänkbart?
Det kan jag. Jag har överhuvudtaget inte tänkt på frågan, utan det var ju en Expressen-reporter som helt enkelt kastade ur sig en tanke. Kanske han hade hört någonting någonstans. Det ligger ingenting i detta. Jag har inte överhuvudtaget hört talas om detta förrän jag läste om det i Expressen. Tack så mycket, Marita Ulfskog. Vi kommer tillbaka nästa lördag med en ny intervju. Inger Arnander och Thomas Hempel intervjuade. Och programmet sänds också ikväll 20.05 och kommer att finnas